Thomas Johansson på SCB i Örebro. Han är bra. Ja, var det Thomas jag pratade med? Det stämmer. Ja, det är Ljungqvist. Vi har ju pratat lite vid där om coronan och statistiken i parti och minut. Du, det här senaste som har kommit upp nu, det var ju en jädrig duktig journalist. Han tog ju upp det med Folkhälsomyndigheten som har lite vansinniga definitioner. För att vara fullvaccinerad så krävs det ju då att man har tagit 2 eller 3 injektioner. Och sen då ska det ha gått 2 veckor eller något i den stilen. Då är man fullvaccinerad för då har vaccinerna bitit. Men så säger de övriga då, de är ovaccinerade. Men det blir ju helt fel. Det blir ju en felaktig definition. För de har ju tagit i alla fall 1 eller 2 sprutor. De kan ju till och med ha tagit 3. Men det har inte gått de här 2 veckorna. Det blir ju ungefär samma. Jag såg någon som skojar med det. Det är att man är oskuld fram till dess man har ammat det tredje barnet i 2 veckor. Hos en kvinna. Ja. Det lät ju lite som en kantig definition. Det kan jag hålla med om. Ja, den lurar väl sådana som dig som sitter och räknar ner alla siffror och försöker få in det i protokoll. De får ju göra ovaccinerad, då har de inte fått en spruta i sig. Okej, sen kan ju det vara att man har tagit en polio eller difteri och sånt där för 10, 15, 20 år sedan som jag har gjort. Va? Men i det här sammanhanget, ovaccinerad, då har man inte tagit någon utav Pfizer eller Moderna eller AstraZeneca. Och sen är man då, man är injicerad då. Men sen fullvaccinerad, det kan man ju ha då som en tredje kategori. Då blir det korrekt, va? Och det är ju det. Ja. För där har ju pressen, de har ju lurats mot dumma journalister. Och nu ligger det inne så många på IVA. Alla är ovaccinerade. Men då har 9 till 10 tagit 1 eller 2 injektioner. Och fått skador av dem. Men de har ju rättat till det lite. För det blir ju för överdrivet sen. Och de skäms ju lite, de som kan lite, ja, de som är sådana som du statistiker, när de säger till dem och ryter ifrån så bättrar de sig. För du ska ju inte ljuga så uppenbart för svenska folket. Men du, sen har du sett nu och följer vissa länders statistik går i toppen. Och det är Israel där man ser en jädra mycket inläggningar på IVA. Och Israel var ju det land som var först ut, också dödsstatistiken i Israel börjar gå uppåt enormt och de är ju de som är mest vaccinerade. Ja, de är väl inne på 4:e sprutan. Ja, och då får du ju också biverkningar som börjar slå igenom redan i dödsstatistiken. För här i Sverige är ju inte, jag ska höra med Läkemedelsverket sen, men vi är uppe i 400 dödsfall rapporterade. Och sen samtidigt vet jag att de är återhållsamma ute på klinikerna. De ska inte rapportera i onödan. För att det kan verka farligt. Det man kan säga i alla fall att det är inte tillräckligt många för att man ska göra ett tydligt avtryck i statistiken över samtliga dödsfall. Nej. Där märks det inte. Nej, och där håller jag med. Och en del förstorar ju detta. Och drar på för stora växlar. Men du ser ju, och det är lite intressant. För nu, jag har fått reda på, 2 stycken har rapporterat på mig och jag granskar mot anhöriga, har fått den här Jakob Kreutzfeldts sjuka. Och det är, jag kollade, det är, per år, den är ju rätt ovanlig, mellan 15 till 25 om året får den. Det vill säga galna kosjukan då man hos människor. Men 3 stycken har rapporterat, eller 2 stycken har rapporterat till mig. Och sen körde jag mot, och de var behjälpliga där på Läkemedelsverket och körde mot registret. De hade fått in en 80-årig gubbe då som har gått bort med den diagnosen. Men du kan inte, kan du se sånt här i tidigt skede eller... Kommer det över Socialstyrelsen till dig först? Eller de filtrerar?
allting kommer ju in till Socialstyrelsen, så att det är ju bara i undantagsfall som vi begär in uppgifter från dödsorsaksregistret. Mm. Och sen om det är en filtrering eller inte, det kanske inte säger, det är ju alla dödsorsaker är ju kodade och graderade, vilket gör att det är väldigt, väldigt svårt att tränga in i det där om man inte jobbar rätt mycket med den typen av statistik. Mm. Och jag tror att det är få på SCB som har det utrymmet i sin vardag att tränga in i Socialstyrelsen eller dödsorsaksstatistiken. Har du någon bra kvinna eller man där som kan det här på Socialstyrelsen? Som man kan kontakta? Den jag har pratat med, som jag vet, arbetar med statistiken om dödsorsaker. Det måste man vara lite medveten om att det är en viss graderingsskillnad mellan att arbeta med statistik och vara insatt i detaljerna hur man kodar olika dödsfall. Det är en viss skillnad. Men jag känner en som heter Jeroen de Munthe som jobbar på Socialstyrelsen som är rätt bra på dödsorsaksstatistiken. Ska vi se, jag kanske till och med har något telefonnummer, skulle jag säga. Där har vi ju. Han har telefonnummer 075 247 4243. Ja. 075 247 4243. Jättebra, Thomas. Sen tänker jag, nu är det faktiskt på lördag. Nu är det en liten manifestation i Örebro mot det här... hysterin runt coronan. Vi går ut och säger nej till apartheid, eller medicinsk apartheid med vaccinationspass och så vidare. Va? Ska inte du hänga med där? Ja, vi får väl se. Jag vill ju se. Vi har ju haft jättebra samtal och du sitter på en myndighet och du gör ditt jobb bra och transparent och alltihopa och sådär, va. Jag tycker det är dags för myndighetspersoner nu att resa på sig och ställa sig upp. För jag var med till exempel i Stockholm nu den 22. Vi var 18 000 på Sergels torg på Plattan där. Och poliserna var ju helt med oss. De hjälpte oss och skyddade oss. Och så gick de och tittade lite. Det kan ju alltid på 18 000 kommer det ju kanske med en 3-4 med sabotörer som ska slå in någon fönsterruta med något betongrör eller något sånt, eller järnrör, att de håller ett öga på dem istället, va. Så det var fint. Ja, men du är väl, det är en liten grej där på torget i Örebro där. Så, och sen att du, så, för då får du en fin statistik också i framtiden. Det blir inga toppar och bottnar och sånt, men det blir normal dödsstatistik framöver genom åren. För nu, du hade ju ingen, det var ju ett år, det var ju ingen influensa, inte en enda som dog ut i influensa. En vinter, kommer du ihåg? Ja. Det är ju rätt konstigt. Det har ju varit två lugna influensaår, både 2019 och 2020. Ja. Jo, men det kan ju vara att hälften kallar dem för corona. De fick ju betalt för det lite grann ute på... om läkarna kryssar i det. Men nu ska vi säger så lite grann där. Jag tackar dig nu, så har vi kontakten. Ja, bra. Tack detsamma. Hej. Jag ska hälsa från hans chef där, Olivia. Hon brukar ringa upp mig. Hon gjorde det faktiskt en gång då, för vi gjorde upp en intervju. Hon är ju chef där, generaldirektör. Mm. Jag känner ju hennes varsel lite. Jag hade rätt bra samtal med Olivia Wigzell för en 3-4 år sedan. Men det släpper du inte fram. Men hennes press eller sekreterare skulle vara intressant. Ja. Vi provar med sekreterare till Olivia. Absolut. Ja. Ja.
Hejsan du, jag heter Ingemar Ljungqvist och är en, kan vi säga, vetenskaplig skribent genom åren och är lite gammal med, va? Så att jag hade rätt bra kontakt med Hans Wigzell, farsa till Olivia en gång i tiden. Och jag var till och med, och hennes morsa var ju generaldirektör en gång i tiden. Ja, och då fick jag göra hemma hos reportage hos henne när hon var på stolarna. Och Olivia har också varit, vi skulle haft en jättebra intervju och sådana saker, men då kom den här massflyktingvågen där, så det går väl inte att få prata med Olivia direkt. Eller vad tror du? Sitter hon mitt emot dig? Ja, de gör det för mycket, vet du. Ja. Men du, vi kan väl säga så här med dig då lite grå, då. För vi har ju fått sorg i dagarna. Hans Wigzell var ju chef också för Nobelpriskommittén. Och det var en Nobelpristagare som är högaktuell i dessa dagar. Luc Montagnier. Han avled i förrgår eller något i den stilen. I 89 år gammal. Så det var inte någon omikron som fällde han. Utan det var en hjärtattack, så det. Men känner du till Luc Montagnier? Han fick Nobelpriset för att han tillsammans med sin första namn i labbet, François Barré-Sinoussi, var de som upptäckte HIV först hos en patient. Men sen har han i coronatider gått ut, och det var i april förra året redan, och sa det att det här spikproteinet är så mycket beblandat med andra sekvenser av andra virus som HIV, som tror jag mykoplasma och en del annan skit, prionbildande ämnen också, att det kan inte ha uppstått i naturen. Det måste vara laboratoriegjort. Han ville inte peka ut något, han kunde inte peka ut något laboratorium, men och det är ju en grej. Har du Socialstyrelsen diskuterat detta någon jäkla gång? För det skulle ju ställa hela coronadebatten, vända den upp och ner, om det är så att det är ett biovapen som är i omlopp. Då skulle man ju kunna kräva skadestånd utav de som har gjort det och så vidare. Men vet du, har man diskuterat det in i era korridorer? Nej, det vet jag faktiskt inte. Och dessutom är det ju så att det blir mer folkhälsomyndigheten om man pratar om själva viruset. Så vi hamnar. I våran del blir ju mer hur hälso- och sjukvården och socialtjänsten hanterar det och ser till att sjukvården fungerar. Så att, vi har väl inte riktigt på den nivån. Nej, men du, en annan nivå, om du säger, pratar om nivåer där, men ni har ju ändå direktkontakt, Olivia och du, med WHO, och får väl en del direktiv eller rekommendationer därifrån. För det är ju oerhört mycket samordnat i världen. Det är ju bara att länderna kommer in med. Ja. Vet du då vem Klaus Schwab är? Kanske inte. Ja, men han är ju den som tillsammans. Ja, han samordnar ju i World Economic Forum de här direktiven som går ut tillsammans med WHO och Bill Gates. Så att man ska göra lite samordnat i, åtminstone, ja, i stort sett i hela världen. Fast man har ju olika tillämpningar i olika länder. Och så han kan ju vara, och han har så pass mycket kontor till sitt förfogande och sekreterare. Så de tillverkar ju de här direktiven som är detaljerade, som går ut till olika myndigheter. Och i Sverige blir ju det då, som du säger, Folkhälsomyndigheten, Läkemedelsverket en hel del, och sen också er Socialstyrelse. Men tror du, hur känns det att jobba med Olivia i dessa dagar? Är de bekymrade? Nej, jag är inte så obekymrade. Det har ju varit en allvarlig situation. Det har hanterats. Mm. Men jag följer, ja, okej då. Men är inte situationen nästan allvarligare nu när vaccinationsskadorna börjar uppträda så som de gör och stegras? Men det kanske ni inte diskuterar heller här? Alltså, jag har ju inte den kompetensen att diskutera det. Jag har inte den utbildningen. Jag är ju sekreterare, så att det är inte riktigt på det. Några frågor som jag diskuterade heller. Nej.
Nej, jag ska inte klämma. Liksom, när man som journalist som jag, som kan hyfsat mycket i och med att jag var med på AIDS-tiden där, va? Och då fick jag och till exempel Hans Wixell, vi fick sitta på bästa sändningstid i Sveriges Radio och debattera mot varandra. Vi hade lite rätt olika åsikter, men det fick förekomma en debatt. Idag gör det inte riktigt det. Men du kan väl på avslutningsvis hör med Olivia när hon kommer tillbaka, så skulle jag gärna vilja byta några ord med henne. För jag tror hon känner igen mig. Och hon gjorde jättebra insats och ringde upp mig en gång. Okej, då var det tajt. Och då fick jag ställa lite frågor. Så vi har ju en dialog i alla fall. Hon vet ju vem jag är. Ingemar Ljungqvist heter jag. Och det har ju vi i vårt fall. Vi kan ju klart deklarera. Det är Bill Gates. Det är Anthony Fauci. Och det är Klaus Schwab. Och vi har några till. Och sen bankirerna bakom dem. Det är de vi ska nita. Men de övriga sitter i någon mellanposition. Okej, sen blir det nu som Reine Fylmisch håller på med en rättegång där nere. De kan ju inte komma undan med. Vi visste ingenting, så vi lydde bara order. Det hjälper ju inte, va? Såg du Hälsoparadigmet när den kom, den filmen? Om skeptikerrörelsen, hur de gjorde med alternativ medicin. Ja, men där har ju du skitstövlarna på det svenska planet. Där har du Dan Larhammar till exempel. Och jag ska ringa en nu. Max Reimer. Ja, Max Reimer, det är en fuling, ja. Jag skulle vilja att vi kollar på ett litet klipp bara. Kan du? Ja, det kan du sätta in. Men jag hade det numret nyss här. Jag har ju 40 papper. Ja, när man sista i handen vet man försvinner längst. Kolla då. Mekanismen inom homeopatin är en sak, men det som man har kunnat dokumentera är effekten av homeopatiska medel. Just denna fråga har intresserat professor Robert Hahn, som med sin vetenskapliga expertis har gått igenom de påståenden som skeptikerna säger sig ha fog för, att homeopati är helt verkningslöst. Det började då med att Wolf beskrev det som att homeopati helt saknade vetenskapligt underlag. Och det är ju någonting som jag alltid har själv trott att det är så. Sen när jag började titta på de översiktsartiklar som var gjorda så fann jag att det här var en mycket mer mångfacetterad bild än vad jag hade trott. Och när man la pussel med de olika översiktsartiklarna så inom den så kallade evidensbaserade medicinen, man försöker så att summera olika studier som man gjort och få en sammanfattande bild, så fann jag det att man var tvungen att ta bort faktiskt mer än 90% av det som är skrivet som läkemedelsprövningar för att få det till att då homeopati helt ska sakna effekt. Och då när jag tittade på mönstret där så fann jag att det här var ju då aktivistiskt lagda vetenskapsmän som hade skrivit mycket av den negativa litteraturen, och man hade då mycket riktigt tagit bort 95% av olika skäl argumenterat för att ta bort 95-98% av det ingående materialet. Och det här har man gjort då med väldigt långsökta argument. Jag fann det faktiskt lite ovetenskapliga argument dessutom. Ibland tar man bort väldigt många studier utan att riktigt förklara varför. Och då så skapar man det som inom statistiken kallar för typ 2-fel. Så man tar bort så mycket av materialet att man kan inte bevisa att det ena är bättre eller sämre än det andra. När Wolf då ska beskriva det här, Dan Larhammar skriver i Aftonbladet om detta, då tar han ju bara fram de studier som avfärder homeopatin, men han nämner inte de artiklar som säger det motsatta. Och då menar jag att om man gör så, då är man oärlig som vetenskapsman. Man borde kunna bättre än så och ge den mer mångfacetterade bild som faktiskt går att hitta i den vetenskapliga litteraturen. Men just det att man har på sin agenda att homeopati ska bort, så väljer man
litteratur efter sin förutfattade mening. Och det är ju sånt man inte får göra inom det vetenskapliga. Men vi var nog en fem stycken då som donerade till den här filmen och gav 20 000 var, så de hade en liten slant att röra sig med och göra det. Men jag blev lite, sen dröjde det så innan den kom ut, så de trodde att det var jag som hade förskingrat pengarna. Sådär. Men det var det ju inte. Den kom ju ut till slut. Men jag blev lite okej i efterhand nu, så den var ju bra och skickligt gjord. Men när det gällde alternativer så glömde de av den viktigaste alternativkillen i Sverige, och det är Erik Enby. Han var inte med, han nämndes inte i filmen. Men många andra var ju med. Så det var en liten, en stor miss från dem. Men nu ska vi ringa ett samtal. Vad har han här nummer? Det är den på radion som har gjort allra mest för att göra Enby känd. Ja, fantastiskt Ulrika Hjalmarsson där, Neideman. Du ska veta det, att du är den på Sveriges Radio som har gjort allra mest för att höja Erik Enbys namn upp till en nivå som har blivit känd och erkänd i alternativkretsarna. Och det var tack vare ett program du gjorde 1 april, jag kan inte året, man kan datumen, den 2014 eller 2015. Så jag skulle jättegärna vilja ha en intervju med dig som vi tar, och du får mitt telefonnummer om inte du ser det, 018 25 70 79. För det var i det programmet, kan jag berätta lite grann om, så sa ju du att om forskaren XY kommer på dessa fantastiska fynd skulle Nobelprisen ramla ner i hög till vederbörande. Men så gjorde ni det att ni ringde upp Erik Enby, och det var en turné där Erik Enby och den italienske cancerläkaren Tullio Simoncini skulle resa Sverige ihop och göra en Giro di Svezia, kallar vi det för. Det blev en Eriksgata istället, för ditt radioprogram skrämde Tullio Simoncini så mycket så han vågade inte komma till Köpenhamn. Så Erik fick ju ersätta han genom hela Sverige och prata i Örebro, i Falköping och inte i Stockholm, och sen är det i sydligaste Skåne och Göteborg. Och då blev Erik så känd, och ditt radioprogram gjorde att publiken blev ju förbannade när de hörde dig. Så de kom ju i massor och lyssnade på Erik. Och sen dess är Erik satt på kartan. Men Ulrika, vad jag skulle vilja diskutera med dig om, det är ju att Erik är fortfarande aktiv. Han är en bra bit över om 80. Men han tar de här ampullerna från Pfizer och öppnar och lägger i sitt mikroskop. Och där ser han mikrober simma omkring. Detta som man injicerar och vill injicera i alla svenskar. Har du tagit sprutan, Ulrika, eller hur många har du tagit? Det skulle vara intressant att veta. Och det är ju sånt som borde komma fram, för då skulle vi kunna sätta varningstecken på vaccinet och förhindra en eventuell katastrof. För de här mikroberna tar lite tid på sig innan de blir farliga för de som har fått dem injicerat i sig. Ja, Ulrika, du är välkommen att ringa mig. Nu ska vi ta en annan prominent gäst här. Hej! Ja, kommentar Linus. Bra. Det är ju det. Men det är ju roligare när jag får in henne. Nu är hon förvarnad lite, va? Men vi provar igen och ringer då, så kan vi ju slå upp det. Men nu tar vi Laramar, och får vi en bra där så kan det räcka för idag. För nu är vi uppe i lagom lång tid här. 018 var det först, va? Mm. Ja, 4173. Ja.
Ska jag fråga han där med statistiken i början? Om man inte är fullvaccinerad, vad är man då? Halvvaccinerad. Jag ska ta han, världens främste homeopat, gick bort i förrgår. Jaha, hej hej! Hallås, är det Dan? Ja, det är det. Och här var det Ljungqvist i denna annan. Jag har... Ja, tjänare Dan. Larhammar, du är på jobbet nu eller? Jag är precis på väg. Jaha du, ja då tar vi dig i bussen. Där. Jo. Jag hinner inte prata nu, vad gäller saker? Ja, men jo, men det är ju, du är ju med i KVA där och ni har ju varit oerhört tysta i detta som heter hela covid-spelet där. Och jag tycker du är ju så pass kunnig på det rent tekniska. Och det är långtidsverkan på vaccinerna. Och speciellt vad Luc Montagnier sa. Han sa ju att gentekniskt så är ju det här sammansatta här spikproteinet av komponenter från både HIV och jag tror mykoplasma. Jag kan inte ta den här diskussionen nu för jag står precis i dörröppning och ska iväg till jobbet för möte här om en stund. Ja men då kan du väl ringa mig då när du kommer fram sen, när du har lugn och ro där. Jag tänker inte ringa dig för det är en meningslös diskussion. Luc Montagnier har förlorat all trovärdighet. Och... Vet du det, han gick bort för 3 dagar sedan. Ja, så prata inte. Ja. Håll dig på cykeln. Det är lite isigt ute. Men det är väl dags att höja Luc Montagniers arbete en gång till nu. Han fick ju Nobelpris 2008. Och där jag har tvingat mig i spelet. Så jag kan ställa upp lite grann där. Att han fick det. För han är en ärlig vetenskapsman. Till skillnad då från Dan Larhammar. Som tycker han är en skitstövel. Eftersom han gick in på homeopatins sida. Och forskade på den. Och en sann forskare ska kunna forska på allting. Inklusive det som ser ut som att vara lite skumt. Men att undersöka det är ju en självklarhet. Den som inte gör det, de är falska profeter. Och det har du ju ändå där mitt emot Läkemedelsverket i Uppsala. Dan Larhammar på neurologen. Gott, Sara. Du får jättegärna ringa upp mig. 018 25 70 79. Så har jag en fin intervju med dig. Och vi kan ta helt andra saker. Vi kan prata kråkor och sånt istället som du tar upp ibland i Vetenskapsradion. Hej!